Nu hälsar vi välkommen Frida Klingberg. Tack. Till studion. Vi har pratat hela morgonen här om att flatlusen ska vara utrotningshotad. Mm. Är det verkligen så? Inte globalt sett alls, nej. Men däremot så har det kommit indikationer på att den är på väg att försvinna från Danmark. I 2010 kom en artikel om det. Och sen i januari i år så kom det liknande indikationer från Australien. Så då har jag ju blivit intresserad av hur det ser ut i Sverige och försöka ta reda på det. Och då visar det sig att det är faktiskt ingen som vet. Men det verkar ju vara liknande här som i Danmark och Australien. Och det hänger ihop med den ökade rakningen. Ja, det är liksom dess habitat som försvinner, dess levnadsutrymme. Det är skogsskövling, det är en ganska klassisk. Men du är ju konstnär och går på Konstfack sist året. Just det här med utrotningshotade existenser, det är intresserad dig extra mycket. Var kommer då flatlusen in i ditt konstprojekt? Jo, men som konstnär så kan man ju använda ett exempel för att fundera kring större frågor. Och för mig så är det intressant att prata om hur vi värderar olika arter. Var hamnar flatlusen? Ja, precis. För den liknar ju vargen på många sätt. Den är inte utrotningshotad globalt sett, men nationellt sett kanske den är det. Och det är ju precis som med vargen, att om man har den nära sig, nära inpå, så kanske den är lite besvärlig eller obekväm, och det är många som inte vill ha den nära inpå sig. Men om man har den på lite distans så är det lite lättare att tänka att ja, den är jätteviktig för den biologiska mångfalden och har också rätt att finnas till och så. Ja, vad uträttar den då i liksom... Ja, jag har ju svårt att känna en entusiasm för undrar, att det ska finnas kvar. Jag undrar varför är det någonting som man vill bevara? Varför inte? Bra? Varför räknas inte alla arter in i den biologiska mångfalden? Den är inte farlig på något vis, den är bara lite obekväm. Och jag tänker att vi kan göra den till en flaggskeppsart, det vill säga en art som symboliserar ett större problem. Lite som isbjörnen som symboliserar klimatförändringarna. Mm. Och då kan den få stå upp för alla de arter som hotas av människans längtan efter bekvämlighet eller efter våra kulturs ideal om skönhet och kropp och smärta. Att det är liksom ont att vaxa sig. Det vet ju alla som har vaxat sig. Och plocka ögonbryn och sådant. Men den smärtan eller den plågan ses ju som en heroisk smärta som man gärna genomgår för att få den här renade kroppen med det här högre syftet. Och på så vis tänker jag att även flatlusens kli skulle kunna vändas till att ses som något positivt. Så att man liksom kliar sig lite kanske under armhålan offentligt och så är det någon som frågar, är det flatlösen? Ja, det är flatlösen. Men så att det är som en sorts martyrskap som de här biologiska naturreservaten i form av dina kompisar i princip ska ikläda sig. Du ska plantera in flatlösen på dem i armhålan eller mellan benen? Eller? Och har bett folk att ställa upp för här? Ja, jag känner kanske hälften av dem som har ställt upp. De andra är besökare till en utställning jag hade på Konstfack på julmarknaden i vintras. Precis, jag tänker att vi ska kunna göra ett ambulerande naturreservat. Eftersom att den är lite obekväm att ha så kan vi ju dela på bördan så slipper någon ha dem hela tiden. Så att vi tar det gemensamma ansvaret för så när jag har liksom haft lite i armhålan här, hur lång tid måste jag ha då för att det ska gillas? Alltså jag har sagt 2 veckor nu, men jag har inte fått tag i dem än så jag har inte testat. Så det kan vara så att det kanske är 3 veckor som behövs. Men 2 veckor ungefär tänker jag. Och de kliar oftast inte i första veckan. Och sen är det lite olika person till person. En del märker inte av dem alls, medan andra får jättemycket kli. Mm. Det är lite som en myggbett, en del reagerar. Och sen ger man dem helt enkelt vidare till nästa bär. Ja, så pillar man loss dem väldigt försiktigt så att man inte skadar dem. Och så lägger man dem i en liten burk och ser man dem till nästa så person. Så om man vill ställa upp och hjälpa till så kan man vara frivillig till det helt precis. Enkelt? Precis. Fast framförallt, är det någon som har flatlöss så behöver jag dem. För jag har ju som sagt människor som vill ställa upp, men jag har inga flatlöss. Frida, tack så mycket underbart. För att du kom hit. Mm. Man kan känna sig nyttig. Jag förstår det där med liksom att man bidrar till den biologiska mångfalden. Mm. Ah, tack så hemskt mycket för att du kom hit och berättade om detta projekt. Nu har